Dyrestam. In mot Dauda. Och där har vi 1-0 Kalmar. Abiola Dauda. Ja, det är han som är den speciella målskytten i Kalmar FF. Han behöver inte många chanser. 8:e målet för säsongen. Fint förarbete av Mendes på kanten. Abiola Dauda finns där han ska finnas framför motståndarmålet. Ja, är smart av Mendes. Han bara rullar in bollen förbi Dyrestam. Dauda springer helt perfekt för att kunna styra in 1-0 för Kalmar FF. Helt omöjligt för Erik Dahlin att göra någonting åt det. Det är de här snabba omställningarna som mot Abiola Dauda. Ja, titta på Dauda, titta på Dauda. Där har vi 2-0 Kalmar. Vilken kille! Vi har en tvåmålsskytt i Abiola Dauda. Ja, där kan vi snacka om en kvalitetsspelare. Han behöver som sagt bara en chans. Då smäller det. Israelsson här med bollen. Trots att han har då två Göteborgsspelare emot sig så gör han en härlig nedtagning. Och sen hur säker som helst i avslutet. Fin passning också av Erik Israelsson. Men han snurrar ju bort Kjetil Väller där rejält. Säkerhet har avgjort då mot Elfsborg, toppmatchen 4-2 nu. Samtidigt som Jonathan McDonald kommer för Kalmar. McDonald, ja visst, 3-0! Jonathan McDonald! Tredje målet i allsvenskan för McDonald. Och det har som sagt funnits väldigt stora ytor i Göteborgs försvaret här. I slutskedet av matchen när Blåvitt ganska desperat har försökt forcera in en reduceringsboll. Det är Kalmar som skapar målchanserna och det är Kalmar som gör målen. Jonathan McDonald här. Ganska dålig vinkel men fin precision i avslutet. Ja, det tog 3 år för Kalmar att återigen besegra IFK Göteborg i en allsvensk match, men när man väl gjorde det så gjorde man det rejält.